på Gårdsrosteriets lista i Jönköpings Toscana. Och vi ska in och snacka lite med Ingo som är kafferostare här. Han har en grej som han vill prata om. Jag tror jag vet vad det är. Jag är inte helt säker. Men häng med in så ser vi. Hej! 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 Det är första gången jag kör det. Jo, det måste vi göra. Det är 4 maj. Vi kör 2 polo. Back polo och leva lite. Det är klara din mountainbike kunskap. Grejen är att jag har ju sagt att jag aldrig kommer köra mountainbike. Men aldrig. Jag har sagt att jag kommer aldrig ha en kaffepastare. Så jag hjälper dig runt. Sen finns det lite support innan, det finns massa support efter. Supertrevlig landsvägscyklisten. Landsvägscyklisten är mycket mer social än mountainbiker. En mountainbiker kör öppet själv. Landsväg för dig kvinnan. Ja, det är också lite för att jag har hört av dig. Nej, jag försöker det. Men som lokalkändis är det helt klart att du måste starta. Ja. Ja, ja, precis. Har hon sagt ja? Hon har precis sagt ja! Men själv är det inte för vattnet. Nej, det är först alla ungdomar, sen alla där, sen alla här. Men man kör man en och en där. Nej, man tar den kungen bara. Precis. Full fart attacker. Full fart attacker. Full fart attacker. Okej. Jag kommer att ta hand om dig, jag lovar. Jag lovar, jag kommer att ta hand om dig. Det blir det kaffe. När man cyklar så länge som Elna behöver man gott kopp kaffe. Jag fick i alla fall kaffe, det är det viktigaste. Alltså jag undrar lite på vad jag har gjort. Jag har verkligen sagt att jag aldrig ska tävla på landsväg. Men nu ska jag göra det. Jag ska köra Husqvarna GP den 4 maj. Alltså snälla, kom dit och supporta mig. För jag är så sjukt nervös. Hur står den här nu då? Mm.